I would like to welcome you, everybody here, to today's seminar here with the title How to Bring World-Leading Swedish Research Infrastructure into the Future. I am Eva Åkesson, and I'm also the Vice-Chancellor of Uppsala University, so I would also like to welcome you to Campus Gotland, Uppsala University here. But this seminar is organized by the University Reference Group for Infrastructure. As many of you know, that Sweden is investing heavily in research infrastructure and have made major financial investments in MaxLab, SciLifeLab, the European Spallation Source, e-infrastructure, and so on. And these facilities do not only enable cutting-edge basic research, but have also a tremendous potential for innovation linked to industry and also healthcare or environmental research. Despite, I would say, the large investments and huge potential, there is no comprehensive strategy for the facilities, and in terms of timely delivery, maximizing the return of investments, and long-term financial sustainability. And this seminar is an effort to gather relevant stakeholders to discuss how we can work together to bring the world-leading Swedish research infrastructure into the future. And also, maybe we together today will be successful to formulate one or two ideas or joint sentences together for the upcoming Research Bill 2020. We will start the first session of this seminar. We will have four short presentations, one on Max, one SciLifeLab, ESS, and then about SNCC and e-infrastructure. We will start now with Ian McNulty, and he is appointed as interim director for the Max 4 laboratory, and you have previously worked as a senior scientist at the Center for the Nanoscale Materials at Argonne National Laboratory in the US. And now you are given sharp 3 minutes, and I will start my I put it first on 3 hours, but now I changed it to 3 minutes. I think that was appropriate. Good to find out in the beginning before starting. So I will start it when you start. Very good. Tack så mycket, Eva. Good morning. I'd like to show you an overview of the Max 4 Accelerator Laboratory. To give you an idea of the scale and size of this infrastructure, Max 4 and the ESS, the European Spallation Source, just to the side of it, are the newest and largest investments by Sweden into science. These will lead the world in solving grand challenges, both scientific and technological, that will benefit humanity in a myriad of ways. What you see now inside Max 4 is this young lady working in a laboratory solving the structure of proteins. The very bright beams of X-rays at Max 4 will enable researchers to learn unprecedented kinds and amounts of information about new and better materials, energy-efficient systems, newer drugs, and better medicines to combat the scourge of disease. In particular, learning the detailed atomic makeup through experiments such as these of proteins that will enable better drugs for solving, for example, early onset type 1 diabetes and autoimmune disorder will change the way that we live forever, for the better. To make progress on these challenges, to obtain structures like this, this is the insulin molecule and drugs that can simulate this, we have to invest long-term in research infrastructure to sustain the capability of these large investments by Sweden into science into the future. To help this child, these investments are necessary, and we must commit to the long-term investments to sustain them well into the future. Infrastructures such as Max 4, ESS, SNCC, and SciLife are critical to these investments. The power of these facilities, user facilities, which enable a large and diverse community of scientists across many areas, researchers across many areas, will enable these communities to go forward, and most importantly, here in Sweden,
to contribute to scientific understanding that cannot be reached by other means. I'd like to make sure that you understand we view the importance of this long-term investment as critical to the success of these big investments to get the most out of them going forward here in Sweden. I think I will close on this short note and just leave you with this image here to the benefit that humanity that these large-scale infrastructures can provide. Thank you. Thank you. You said long-term, Ian, you were saying the importance of long-term investments. What scale are you talking about the investments? How much is needed? Max 4 is 4.5 billion Swedish crowns. For any large investment of this scale, a natural investment reinvestment is of order 5 to 10% each year to sustain it and keep it operating and productively delivering. This would be true for any large building, a large bridge, and certainly a large laboratory delivering science as critical to humanity as Max 4 and ESS. And how much is missing today? We have about that investment now, operating funding, 10%, but it's a little bit tight. Okay. It's going to be shorter than that in 2021, 22, and 23 by about 10% of that. So 500 million crowns, approximately down to 450. And we have no horizon at the moment in the research bill beyond 2023. We should think 10 years to 20 years ahead, not just 4 or 5. Thank you for that. Thank you. Okay. Thank you very much. And next up here is Siv Andersson. Siv is the professor of molecular evolution at Uppsala University, and she is also the co-director of Science for Life Laboratory. And as an Wallenberg scholar, she is focusing her research on the understanding of the ecological and evolutionary history of bacteria, aiming to help us to diagnose, cure, predict epidemic outbreaks in the future. So you're going to present SciLifeLab here for us now. Go ahead, Steve. Thank you. So Science for Life Laboratory is a national research infrastructure in the life science area. And the purpose of SciLifeLab is to provide instruments, technologies, and expertise in life science. We are currently situated in Uppsala and Stockholm, but we also have established a national network across 10 universities in Sweden. And currently, we have more than 1,000 users, unique users, and we run more than 1,500 projects every year. The challenge in life science is that we have seen a series of technological breakthroughs. Necessary. And SciLifeLab is particularly important for young researchers who cannot possibly have the resources to stay up to date with the instruments. And our vision for the future is to enable research that would not otherwise be possible. So our mission is to provide unique national infrastructure and have it embedded in an excellent research environment. And SciLifeLab aims to be a strong voice for a Swedish life science in the academic sector. And finally, I wish to emphasize that our infrastructure is essential for a wide variety of different research topics, ranging all the way from environment and climate change to biotechnology to health. Thank you. Well, thank you, Siv. When SciLife started, there was at least I felt as the Vice Chancellor for Uppsala, a little bit or a lot of tension between the Stockholm-Uppsala region and the rest of the Sweden. Was this a national facility and so forth? How is the feeling now when you're working? I think I dare to say that we have solved this and that we collaborate now very well between Uppsala and Stockholm. And also that we all see that this is an infrastructure that is really needed by the whole country. Yeah. So it's not just the Uppsala-Stockholm area. But we have to come together in Sweden
and utilize the resources we have in the best possible way, because we are too small otherwise. What were the success factors to actually get the whole of Sweden involved in SciLifeLab? What were the mechanisms behind that? I think that everybody see the needs for it, so they would like to join because they see that they have all these researchers that want to have access to the instruments that we can provide and the expertise also. And how much are the other universities involved in using the infrastructure now? So currently we have about 50% of users are from outside the Uppsala-Stockholm area. That's good. Okay, thank you, Sy. So, this is like 3-minute thesis or speed dating, like that. Next up here, Professor John Womersley, and he is appointed as the Director General of the European Spallation Source. He had previously held the position as Swiss Chief Executive of the Science and Technology Facilities Council, the United Kingdom's funding agency for large-scale science facilities and national laboratories, particular physics, nuclear physics, and astronomy. So please tell us about European Spallation Source, Eric. Yes, thank you, everybody. Hello. The two infrastructures that you have just heard are national investments. ESS is a European-scale research facility hosted in Sweden, and it is hosted here because the Swedish and Danish governments together are paying almost half of the construction cost of this major European investment. So that comes... That's a very welcome investment in science, and it's a great opportunity for Swedish research to have such a unique facility in this country. As you can see, ESS is currently still under construction, so we are not yet in a position to deliver science. But when we do, which will start in 2023, we cover many of the same areas of research interest which Ian described at Max 4, and also considerable overlap with the life sciences. Where are the atoms? What do they do in materials, drugs, processes, and energy technologies? But because ESS is a very expensive facility, Europe can only afford one of these. It will be a bit more specialist in its use than Max 4, and we expect many scientists who use Max 4 will also take advantage of ESS. We, as you can see, the construction cost is 1.8 billion in euros, not in Swedish crowns. We will have the world's most powerful proton accelerator, 15 different experimental stations, so many experiments can be conducted each year, something like 800. 20 times more sensitive on average than today's best experiments using neutrons. Europe has a very strong research community. Sweden has a strong research community in this area, but this will open a door to entirely new capabilities, which mean new areas of research will be able to be accessed, starting in 2023. And 13 member countries are pooling their efforts. I think we have Gotland in the correct color as part of Sweden. This was pointed out as a problem in this map earlier. So you can see Norway, Sweden, and Denmark in the Nordic countries, and most of the other major scientific countries in Europe are taking part in this project. So ESS has to meet the expectations of many different stakeholders, many different countries, and many of those countries have very active neutron science communities that are ready to take advantage of this capability. So it is a great opportunity for Sweden, but it also is a... it is potentially possible that ESS will deliver lots of excellent science for 12 countries, and the Swedish researchers need to be there competing with excellent proposals of the highest quality in order to ensure that the investment that the Swedish taxpayer has made will pay off. The current state of the project is shown here. A lot of construction underway. The peak year for construction now. We are working very hard to deliver the first science with three of those 15 instruments available in 2023. So it is not too soon to start to think about how to take advantage of ESS for Swedish research. You were indicating that 12 were ready and maybe the 13 were not ready, that is Sweden. So what would it take to make Sweden ready or enhance our readiness for ESS? So the Swedish research community needs, I would advise, to start to take a more strategic approach to investing in the people who can take advantage of research capabilities like this.
And that means having some targeted investments into the research areas that are likely to be able to benefit. And I know that that is not always the way that decision making works in the research domain. But when a large national investment in capability is available, and it will not cost anything for Swedish scientists to use this, that investment has been made already by the ministry. It would be wise for universities and research prioritization to take advantage of that. So you're seeing maybe something like ESS fellows and Max fellows? We are seeing some of these investments already through some charitable investments, but we are seeing this, for example, in Denmark, in the UK, targeted investment in neutron research capability. So it's not as if nothing is happening here, but it needs to be, I would say, targeted towards a date that is coming quite rapidly towards us. Thank you, John. Last but not the least, SNCC and e-infrastructure. All this infrastructure will generate a huge amount of data. And Sverker Holmgren is the professor in scientific computing at Uppsala University. He's also director of the Strategic Research Area Consortium, Essence, program director of the Nordic eScience Globalization Initiative. And well, that's so many groups, so I think we should focus on this. He has a long CV, absolutely. So please go ahead, Sverker. Thank you very much. So I will give a little bit of a different presentation about a different type of infrastructure. So what is happening today in society is, of course, that we see that society is being digitalized. And that happens in research also. So research and education is becoming digital. And that changes how research works in almost all fields. So computer resources are used, and new types of research results emerges, research data, software, etc. And of course, this also brings new opportunities for global collaboration that has not been there before, connectivity was. So of course then this needs fundamentally new types of research infrastructures, e-infrastructures, digital infrastructures. And what has happened in recent years is that we see this explosion of use and production of research data. And that has actually been mentioned already in the presentations from SciLifeLab, ESS and Max4. So, okay, easy access to a holistic and complete e-infrastructure dealing with data, with computations, and with connectivity. That brings a competitive advantage to research at the university, for a country, and for a part of the world like Europe. Sweden is actually quite well prepared here. So we have existing e-infrastructures, SNCC at Uppsala University, SUNET at the Research Council, and SND, the Swedish National Data Service at Gothenburg University. But we do not have a well-prepared coordination of these entities. And why is that coordination needed? Well, it has been observed in Europe and elsewhere that this type of commons, an infrastructure that gives researchers and research infrastructures, like Max4, ESS, for example, access to this common layer of tools and services, data computing, etc., is needed. And we need that in Sweden also. So what I'm arguing for is better national coordination, which has actually also been argued for at the European level in the recent report. That's the report at the bottom right there. So a major challenge, as I see it today, is national coordination in Sweden. There is another main challenge with the infrastructures also, and this slide is supposed to be empty. So a very well-working e-infrastructure is almost invisible. You cannot show pictures with cranes, etc., because it is there, it's simply working, you don't really see it as a researcher, but most researchers use it. So that makes it hard for getting people to argue for this type of infrastructure, for example. So I think this is where I want to stop. A good working infrastructure is almost invisible, but needs attention. Thank you. Thank you. I think you have made your point very clear.
here. I think we will remember this message here. But what is, from your perspective, what is mostly needed now for us? So I think national coordination and coordination at the universities is very important to get to this common e-infrastructure view. That we need commitments. And of course, the explosion of research data, well, we have to deal with the data, we have to have resources to analyze it, that will also need financial commitments. And also sometimes I hear it's actually cheaper to redo the experiments than store the data. Is that true? This can be true. Yeah. Again, we need to figure that out beforehand. Okay. Before this is sort of the experiments are started. Okay. Well, a sense of urgency is here. Thank you very much. Well, I would like to thank all the speakers, and in particular that you are really brief, to the point presentations about infrastructure. But now we will ask 7 people come up here, and at the same time, I will change not to Swedish but to skånska. So nu jag är flerspråkig. Jag hoppas ni förstår denna fina dialekt här. Och jag är särskilt glad att jag såg Ole Petter komma in rusande här. Så nu ber jag alla 7 komma upp här. Ole Petter Ottersson, prorektor Katrine Riklund, Johan Söderström, Björn Halleröd, Lars Hultman, Astrid Söderbergh, Widding och Per Dannetun. Och många som vill vara med och diskutera det här väldigt viktiga ämnet. Så. Hitta nya platser här. Lars Hultman har vi där. Ja, du är på rätt plats. De har svårt att läsa från den här sidan. Ja, det är det. Men liksom man får ta ett kreativt grepp och vända på den. Och sätta tillbaka den så löser det sig. Ja. Tack allihopa för att ni har kommit hit till det här seminariet som anordnas av den gemensamma gruppen URFI som jobbar med forskningsinfrastruktur. Jag tänkte börja med dig, Ole Petter, längst bort. Du är rektor vid Karolinska institutet och medicin och biologi, det har ju blivit allt mer beroende av högteknologisk utveckling och också ökad beräknings- och lagringskapacitet. Och du är ju rektor för SciLife universitet. Och hur ser du att vi kan säkerställa de här stora, mycket stora svenska investeringarna på då SciLife och MaxLab, att de ligger i linje med varandra? Hänger det här ihop? Varsågod. Vad är dina tankar om detta? Ja, vi diskuterar infrastruktur och jag måste då gå över till icke skånska men norsk-svenska. Är det okej? Okay? Okay. Aviation infrastructure, det fungerar inte så bra, så därför så blir jag lite försenad idag. Men ja, din fråga är en av de allra viktigaste, tycker jag. Vi var ju sammen i Storbritannien nu, ja. Rektorerna på Harvard bland annat. Också den brittiska infrastrukturen. Och det är ju ingen tvekan om att det som är the route to success, det är ju att vi kan koppla samman dessa stora infrastruktursatsningarna på bäst möjlig sätt. Och det som ju är viktigt då är ju ditt sista bild, alltså det var ju ett genialt bild. Bilder som inte visste någonting, men som ju visar med tydlighet att här måste vi koordinera, vi måste samarbeta och vi måste få dessa tre stora infrastrukturerna in under den samma umbrella, den samma dataparaply, tycker jag. Och hur ska vi få till det? Ja, en möjlighet, det är ju självklart att ha, jag tror vi har diskuterat det tidigare, en gemensam forskarskola som då kan vara interdisciplinär och som kan se hur vi kan utnyttja synergierna mellan de stora infrastruktursatsningarna på ett gott sätt. Men då är det ju viktigt, och sen jag kommer från KI så måste jag säga detta nog en gång, vi tränger ett medicinskt strålrör. Och det är nog av det allra viktigaste, tror jag, nu för att få till den goda ett gott samarbete mellan de tre infrastrukturerna. Så du menar att kanske då SciLife skulle jobba med MedMax nere på MaxLab, eller är det det du föreslår? Ja, nej, men jag tänker ju att vår life science-satsning, ja. SciLife kunde ta ett
ett ansvar för att pusha på den processen som vi alla önskar ska gå. Men spännande. Ja, spännande. Eller hur? Ja, absolut. Vi går vidare. Katrine Riklund, prorektor och överläkare Umeå universitet. Framtida hälso- och sjukvård är beroende av forskningsresultat från de här nationella forskningsinfrastrukturerna. Men idag är det kanske inte en självklar plats i diskussionen där deras behov kan vara med och styra utvecklingen av anläggningen. Så min fråga till dig, alltså hur anser du att hälso- och sjukvården kan bli mer synlig i dialogen och debatten om forskningsinfrastrukturernas framtida roll och kapacitet? Tack Eva. Vi lägger till ett till språk i den här debatten då, den så kallade norrländskan. Snart mångfald här. Jag skulle vilja lägga ett litet annat perspektiv på din fråga också. Vi pratar ofta om forskning med de stora infrastrukturerna där det bedrivs en hel del life science forskning. Jag håller med om att medmaxrör behövs för att kunna öka nyttan. Vi ska inte glömma bort den enormt stora infrastruktur vi har i våra universitetssjukhus, i våra medicinska fakulteter över hela landet. Den kliniska forskningen, både grundforskning och tillämpad, den går inte att koncentrera till Mälardalen eller till Lund, utan den kommer att bedrivas över hela landet. Och även här finns det stora behov av tillgång till e-infrastrukturer och till forskningsinfrastruktur. Och det är klart att ska detta bli synligt, ska detta finnas med i debatten, så måste det finnas på agendan. Det måste finnas en handlingsplan och ansvarig organisation även för denna typ av forskning. När det gäller nyttjandet av ESS och Max 4 så behövs det mer information, mer utbildning, mer förståelse och kunskap till vad vi kan göra med de fantastiska stora nationella infrastrukturer som vi bygger just nu. Men som sagt, var ska saker och ting bli synliga i landet Sverige, då måste vi ha någon typ av handlingsplan som måste vara stämplad och officiell, för annars så syns det inte. Jag stannar där till att börja med. Tack så mycket. Johan Söderström. Det finns ju ett väldigt stort industriintresse för forskningsresultat som kommer ut från de här anläggningarna och kommer att komma ut. ESS är ju inte klar. Men hur ser du i din roll för ABB? Och så här, hur kan vi stärka samarbetet mellan industrin och akademin? Och hur tillgodoser vi industrins behov av kunskapsöverföring i de här sammanhangen? Vi var ju som Olle Petter sa, besökte Storbritannien och ISIS och Diamond. Men jag tyckte liksom att det var inte 100% helgjutet där på det här området. Jag hade förväntat mig att se mer här. Hur ska vi lyckas med detta i Sverige? Ja, först av allt, jag pratar ju västmanländska. Det är väl den sämsta dialekten då, så ni får hjälpa mig lite här nu så jag säger rätt saker. Först av allt så tror jag att vi från industrin, vi känner ju allihopa en otrolig ynnest att vi har fått till de här investeringarna i Sverige. ESS, fantastiskt. MaxLab 4, fantastiskt. SciLab, fantastiskt. Man får nypa sig lite grann i armen. Vilken möjlighet, eller hur? Och det kräver, precis som Ian säger, regelbunden återinvestering så vi håller på top notch. Vi jobbar med 70 universitet i hela världen. Vi jobbar med 100 länder. Vi har fortfarande vår största forskningscenter i Sverige. Vi har 60 nationaliteter. Vi lyckas locka väldigt duktiga forskare från hela världen och groma fram folk. Mycket tack vare fantastiskt bra strategiska samarbete med svenska universitet som håller en väldigt hög klass, vill jag säga. Därför så är det ju extra viktigt att i de samarbeten vi har med alla duktiga forskare på universiteten i Sverige får tillgång då till de här fantastiska anläggningarna. Sen tror jag att vi inom ABB och mina kollegor Tobias Hansson som är ansvarig för transmotorverksamheten och Dennis Helfrisson som är ansvarig för robotbiten och kommer ta över den andra halvan av ABB när vi delar upp det här i Sverige. Vi vill ju missionera för att vi vill ha eget folk också på plats i Lund på campus. Vi tror att vi kommer lära oss av det, för vi har också en del människor som jobbar med materialforskning. Jag stannar där. Jag är väldigt optimistisk om vi kan lösa pengarfrågan. Det är ett stort intresse. Ja. Tack ska du ha. Bra. Då går vi vidare här. Och då går vi till Björn Halleröd som är huvudsekreterare för rådet på forskningsinfrastruktur. Vetenskapsrådet har ju tagit på sig rollen som ansvarig för prioritering, samordning och finansiering av nationell forskningsinfrastruktur tillsammans med oss lärosäten. Men VAs uppdrag är begränsat och en hel del av forskningsinfrastrukturerna omfattas inte av VAs uppdrag. Ja, till exempel SciLifeLab går ju en annan väg i detta.
Och sen är det ju också som vi vet att många av de forskningsinfrastrukturerna som finansieras av Vetenskapsrådet, det täcks ju mycket av kostnaderna av lärosätena och andra intressenter. Så min fråga till dig här, hur kan Vetenskapsrådet tillsammans med andra finansiärer verka för en mer samordnad diskussion om prioritering och finansiering av nationell forskningsinfrastruktur? Ja, tack. Först kan man säga då att vi sitter där idag tillsammans med URF och Vetenskapsrådet och så vidare är ju ett tecken på att vi har en bättre samordning än vi haft tidigare och vi jobbar på det. Jag tror att den måste fördjupas och utvecklas. Och sen så diskuterar vi nu de här så att säga, tre stora här idag. Jag har snickt och vi har fyra stora eller, infrastrukturer. Men det är ju ett helt landskap. Och det behöver ju samordnas allt ifrån att man på universiteten har den basala utrustningen för forskningen. Man kan behöva även stora utrustningar på universiteten som inte är nationella. Det finns nationella, det finns internationella. Och jag tror att man måste jobba ännu mer med att få en tydligare arbetsfördelning i hela forskningssystemet för vem som är ansvarig för vad. Och här har då Vetenskapsrådet en helt unik roll och det är ju samordning på nationell nivå och svensk medverkan i nationella infrastruktur. Det är liksom våran del av det och det måste vi utveckla tillsammans. Och här har vi då olika prioriteringsordningar för att prioritera som vi kan göra. Men jag tror också att det är oerhört viktigt att Vetenskapsrådet fortsätter att vara en signifikant finansiär för de internationella satsningarna. Annars så kan man inte bedriva den här samordnande och prioriterande rollen i systemet. Som jag tror att den är viktig att vi har. Och då är det faktiskt så att vi har ju mindre och mindre möjligheter att göra detta på nationell nivå av ett antal anledningar. En del är att mer och mer av våra pengar går till internationella satsningar av flera olika skäl, från kronkurser till kostnadsökningar. Och att vi också binder upp våra medel i långsiktiga satsningar. Och det betyder konkret att om Vetenskapsrådet under perioden 2023 skulle komma upp till samma finansieringsnivå av nationell infrastruktur som vi hade 2013, så skulle vi behöva ett tillskott av cirka 650 miljoner under de här åren. Och det är också så att får inte Vetenskapsrådet tillskott på pengar så kommer vi inte att kunna utlysa nationell infrastruktur framigenom. Så att det måste till mera pengar i systemet, men jag tror också att det måste till en bättre arbetsfördelning så, mellan universitet och Vetenskapsrådet. Annars så hamnar vi här snabbt igen. Och sen tror jag att det är också, vi pratar om nationell infrastruktur, men det är så att säga en byråkratisk och praktisk uppdelning om hur vi organiserar det. För forskarna är det ju ingen skillnad. De behöver tillgång till infrastruktur. Om den ligger i Sverige eller någon annanstans är ofta inte så viktigt. Ja, men vi behöver mera pengar för att kunna vara kvar på banan. Men jag hör också mer dialog, mer samordning, mer strategier, mer prioritering. Absolut, jag tror till exempel, och det kan vara ett bäst piller att svälja då, är att mer av den långsiktiga driften och underhåll och så vidare av infrastrukturerna måste ligga på ägarna, det vill säga universiteten. Mm. Och en prioritering när det kommer till investeringar och så vidare, där får Vetenskapsrådet ta en större ansvar. För annars, den modell vi har idag, den är inte långsiktigt hållbar. Mm. Tack ska du ha. Då går vi vidare till Lars Hultman, VD Stiftelsen för strategisk forskning. Och som en lite mer oberoende aktör så har ju SSF en friare roll än andra finansiärer. Och ni har för tillfället en strategi som sträcker sig fram till 2021 och snart ska ni arbeta fram en ny strategi. Så min fråga till dig, hur ser du som vd för SSF hur man kan koordinera sina insatser med andra finansiärer för att skapa långsiktighet i de stora svenska investeringar som nu Sverige gör och har gjort i forskningsinfrastruktur? Infrastruktur är oerhört viktigt och det är small scale, medium och large scale, alla plan. Vi för då dialog med andra finansiärer, många i rummet här, med rektorer, vice rektorer också i rummet, med företrädare för de stora infrastrukturerna. Vi kan ju inte vara överallt. Vi är ungefär 2% av systemet. Vi täcker medicin, teknik och naturvetenskap och då kanske vi är 4-5% av den sektorn. Vi har då valt att prioritera och satsar de mesta pengarna på en forskarskola för neutronspridning. 40 plus doktorander. Vi investerar i ett strålrör på MaxLab. Vi har nästan 500 miljoner investerat i nyckelpersoner vid infrastruktur. Mm. Där då lärosätena har fått nominera och själva välja ut. Så då räknar vi med att rollerna passar i varandra.
Sen har vi i den satsningen också pengar till de forskningsingenjörer som lägger tid på att utveckla instrument, teknik och metoder som ju också behövs i det stora hela. Sen är vi en av de finansiärer som tillåter att man kan använda pengarna väldigt fritt när man får ett rambidrag säg, på 30 miljoner kronor. Då får man använda mycket pengar till de kostnader som har att göra med labb eller att åka till infrastrukturer. Tyvärr ska jag säga att det här rekvireras inte till det fulla utrymmet. Så någonstans i sammanhanget så väljer forskaren eller gruppen då att lägga pengarna kanske på andra saker. Anställa en kollega eller någonting annat, men inte just på infrastrukturen. Så att det här försöker vi nu uppmuntra och peka på. Och också för er som företräder forskningsuniversitet då, att tänk på att den här möjligheten finns. Ja. Tack så mycket. Tack för detta, Lars. Då går vi vidare till Astrid Söderberg Widding. Du har varit ordförande i huvudmannarådet och suttit i UFI, så du är väl införstådd och känner till det arbetet. Och nu är du ordförande för SUHF, som är en arena för diskussion och ställningstagande i högskolepolitiska frågor för oss 37 universitet och högskolor i landet. Och hur ser du som ordförande att hur kan vi kan både stora, mindre och högskolor tar större plats i diskussionen och bidrar till att de här nationella forskningsinfrastrukturerna verkligen blir nationella på riktigt? Det är ju så att det är inte bara de mindre universiteten och högskolorna som så att säga, behöver involveras mer, utan det handlar ju också om att de är väldigt geografiskt koncentrerade till Mälardalsregionen och till Skåne. Så det gäller ju även större lärosäten på andra håll i landet som så att säga, behöver ett större engagemang eller behöver involveras på ett vettigt sätt. Jag tycker att ett gott exempel är just den som Lars Hultman just nämnde, forskarskolan i neutronspridning. Den sortens initiativ kan, tror jag, vara väldigt viktiga. Likaså vill jag nämna SciLife-noderna på flera håll i landet som KAV då har finansierat. En ytterligare aspekt är väl att infrastrukturerna kopplas idag ganska lite till utbildning. Det pratas väldigt lite om det. Gör man den kopplingen tydligare, för där är de ju otroligt viktiga, så är det också någonting som så angår fler. Sen, inte minst det som då Sverker talade om, samarbetet kring e-infrastruktur, det rör ju vartenda lärosäte i landet. Och det är ju en dialog som jag tror måste utvecklas mellan då VR och å ena sidan och både URFI men också då hela SOHF och den andra sidan. Det här att det finns en SOHF-representant i URFI redan, det är en viktig sak. Men som sagt, infrastrukturen tror jag kan bli ett case in point där. Sen vill jag också nämna det att vi hade styrelsemöte i SOHF nu och diskuterade för första gången då vad vi tänker skriva i vårt proppinspel. Och jag kan säga att förra gången så stod det inte ett ord om infrastruktur i SOHFs inspel. Det kommer det definitivt att göra den här gången. Intressant. Tack så mycket. Då går vi vidare till forskningsdirektör Per Dannetun, Linköpings universitet. Och URFI som anordnar det här seminariet är ju universitetets referensgrupp till rådet för forskningens infrastruktur. Men hur skulle du som ordförande i URFI tycka att vi kan bättre ta ansvar för att skapa en övergripande nationell strategi istället för bara luta sig mot en finansiär? Kanske lite provokativt. Ja, en bra fråga och mycket svår sådan. Jag ska backa och säga att vi inom URFI har faktiskt lyft fram infrastrukturen på ett nationellt perspektiv. Alltså de lokala universiteten har visat på vilka utrustningar vi har och gett tillgång till andra lärosäten, och inte bara inom specifika ämnesområden utan i en bredare bemärkelse. Det andra är att vi har haft påbörjat arbete med RFI, Vetenskapsrådet, som har blivit bättre och bättre, där vi gemensamt tittar på kommande investeringar, alltså vilka behov finns det i Sverige. Men vi behöver gå längre än så, för precis som du säger så är det inte bara Vetenskapsrådet som finansierar, utan universitet och högskolor har en stor del i finansieringen, men även andra finansiärer såsom indirekt SSF, men också Knut och Alice Wallenbergs stiftelse, Vinnova etc. Ett sätt vi kommer att göra med inom URFI är att förlänga våra möten för att se hur kan vi få kugghjulen att gå ihop. Jag är så pass gammal så jag kommer ihåg Teknikmagasinet, och då såg man kugghjul som gick ihop här. Och det gäller då SciLifeLab, det gäller Max 4, ESS, SNIC, men också öppna data framöver. För jag tror att vi måste se till helheten, alltså att det blir en win-win-situation.
Och det sista som jag tror vi måste göra, det är bjuda in andra finansiärer för att ha en gemensam dialog. Vi måste optimera våra investeringar. Där kan jag väl säga att jag tycker väl kanske inte att vi saknar pengar i Sverige. I ett internationellt perspektiv finns det väldigt mycket. Men vi måste våga prioritera vilka ska vi ha. Jag stannar där. Mm. Tack så mycket. Många viktiga frågor. Men i ett perspektiv som många gånger kommer upp när vi diskuterar och kommer upp efter ett tag, tyvärr, det är ju att lyfta fram humaniora och samhällsvetenskaplig forskning. Jag tycker ingen har berört det här. Och en fråga till, ifall hoppas någon vill hoppa på den. Och hur kan de aspekterna eller ämnena knytas tydliga in så att vi får med breda fler discipliner, som Björn och sen Astrid? Jag tycker alltså, vi har en diskussion nu, den koncentrerar kring vissa stora infrastrukturer, men vi ser ju ett otroligt tryck på att bygga infrastrukturer inom flera områden, och det rör inte minst om humaniora och samhällsvetenskap. Jag tycker också att diskussionen därifrån kring det blir lite märklig ibland, för man pratar om, och det anordnas seminarium och grejer om att man ska infrastruktur för humaniora. För mig är det en helt felställd fråga. Utan det finns frågeställningar som beforskas av humanistiska forskare som kräver infrastruktur, och det gäller digitalisering av både artefakter och litteratur, och det inom samhällsvetenskap så finns det också då liknande longitudinella data och så vidare. Och de måste byggas på sin egen, utifrån sina egna vetenskapliga frågeställningar, och inte liksom tänka sig att de ska kopplas till de satsningar som finns nu som någon slags bihang. Och här tycker jag de ämnena måste bli mycket starkare att kunna enas om och prioritera. Vad är det man behöver för att driva forskningen framåt inom området? Har vi Astrid och sen Johan? Ja, men om vi ändå ska säga någonting då om de nationella infrastrukturerna, så är det ju ändå så att till exempel inom kulturarvsforskning och inom arkeologi så är ju både Max 4 och SciLifeLab högst användbara. Och där kan jag väl tycka att och det är ju jättebra att det i alla fall nämns och framhävs i olika sammanhang, och att det också finns aktiva forskare där. Men samtidigt kan jag tycka att det är lite synd. Jag menar till exempel VRs nya rapport om utredning av synkrotron, ljus och fria elektron, laserlandskapet utifrån det svenska forskningsbehov, så nämns ju inte då möjligheten till, alltså de här stora problemen som finns om kompetensutveckling av nya användare och utbildnings- och träningsinsatser och sådär, så nämns det ändå inte så att säga möjligheterna med samarbete inom humanistisk och samhällsvetenskaplig forskning. Så jag tror att det är ett tankemönster som vi alla behöver arbeta med, att så att säga att tänka in dem självklart från början, samtidigt som jag håller med om att det är också att till viss del andra infrastrukturer det är frågan om. Det kanske både och. Johan? Jag hade en annan liten synpunkt, men grunden till företagande och företagande framåt är ju att man är transparent kring hållbarhet, någonting som vi är väldigt bra på i Sverige, och hållbarhet ur ett brett perspektiv. Och det är lite knyta an till vad du sa också, att det måste ju leva sina egna meriter, men där kan ju de här fantastiska anläggningarna skapa stimulans till att vi blir riktigt bra på riktigt och får en fördel på svenska företag. En kort replik på Björn. Jag tänker också att det är så här att när man nu ser utvecklingen som då inte minst drivs av digitalisering och analyser av stora data och så vidare, så en sak där det finns en stor överlappning och det finns kompetensbrister, det är ju att då kunna utnyttja till exempel maskinlärning i analyser av artefakter och så vidare. Och det här skiljer sig inte speciellt mycket åt från de tekniker som utvecklas inom andra områden. Och här måste vi berätta, så det är mycket i kompetensuppbyggnad där det finns stora vinster att göra att samordna infrastrukturen. Vi kommer ju ofta in på data och olika typer av register och så vidare, men en särskild del är ju känsliga persondata. Och här finns ju många som kan mycket om detta i den här panelen, så jag tänkte att vad behöver Sverige för att få en nationell e-infrastruktur för beräkning och lagring av forskningsresultat som är just kopplade till känsliga persondata? Kanske ni två som sitter, Kristin och Ole Petter kanske. Men det tar micken som står där, eller? Ja. Kasta över något som hjälper ljudet. Först. Ja, herrarna först. Ja. Det är bra. På en gångs skull. Tack, Olle Petter. Alltså egentligen så har vi en liten annorlunda diskussion. Hans bild på det vita bladet om e-infrastruktur. Alltså e-infrastruktur i sig behöver ju inte alls, och vi inte har en forskningsfråga som genererar data.
Och då det gäller känsliga persondata så tänker vi inom hälso- och sjukvården och klinisk forskning först på klinisk forskning och hälso- och sjukvård. Men det finns ju också väldigt mycket känsliga persondata både inom humaniora och samhällsvetenskap och sannolikt inom andra områden också. Vi genererar idag enorma mängder känsliga data vad gäller klinisk forskning och hälso- och sjukvård, och detta lagras framförallt i regioner och landstingssystem, och vissa delar lagras i system utanför detta. Sjukvården, kliniska forskningen, är datadriven och datagenererande. Det finns en enorm mängd hälsodata. Det finns också ett enormt stöd från allmänheten att dela med sig av sina hälsodata, som ju kan vara en källa till väldigt mycket byggande av ny kunskap, det vill säga forskning. En SIFO-undersökning så är över 90% av oss som vill dela med sig av våra data på ett säkert sätt naturligtvis. Det finns ju en viss obalans i systemet hur vi genererar data, hur vi kan hantera och beräkna och lagra data. Och återigen, vi behöver en nationell investering, en nationell plan för att långsiktigt kunna ta hand om våra hälsodata och mina kliniska data. Vi har en del lagstiftning som vi behöver tolka på ett, vad ska jag säga, funktionellt sätt. I den lagstiftningen ingår bland annat GDPR, och just då är det väldigt svårt med åtkomst till hälso- och sjukvårdsdata, även i kliniska studier som är etisk prövning. Vi har en life science-strategi som i början på juni de tre ministrarna gav en kommentar kring, och i den strategin så finns det 8 prioriterade områden, varav 2 direkt spelar an till det här, och det är att öka nyttiggörandet av hälso- och vårddata för forskning och innovation, och det andra är forskning och infrastrukturer. Så jag ser väldigt positivt på att vi har kommit ett steg längre med life science-strategin, som ju innefattar både grundforskning och tillämpad forskning inom klinik, hälso- och sjukvård. Men som sagt var, vi behöver en plan, vi behöver en långsiktig investering, vi måste bygga upp, vi måste ta hand om, vi måste uppdatera för att kunna ta hand om våra känsliga persondata. Olle Petter, sen hade vi en fråga här i publiken. Det är en jätteviktig fråga. Jag vill ju säga att en av de största resurserna som Sverige har, det är ju hälsodata. Och som du säger, vi har ju forskat Sverige här nu med Anna Nilsson Vindefjär. Den undersökningen som ni gjorde visste ju just det, att över 90% av de som bor i Sverige, de vill ge data. 95%. 95%. Jag tror ingen andra länder i världen kommer upp på det nivå. Detta är en jättestor resurs för oss, och vi måste utnyttja den resursen på bäst möjligt sätt. En ting är då samarbete, men det är ett ord som jag tror inte, Sverker, du nämnde, och det är trust, tillit. Vi måste ha tillit mellan alla aktörerna här. Och i Sverige så är det ju då så att det är 2 huvudmän som måste ha tillit till varandra inför akademi och hälso- och sjukvården. I ett annat nordiskt land som jag inte vill nämna men som jag känner ganska gott, så är det ju samma huvudman för universitet och för hälso- och sjukvård. Och där har man faktiskt samma system också för att hantera sensitiva data. Tjänster för sensitiva data används på samma sätt på universitet och hälso- och sjukvård. Vi måste ju försöka komma dit i Sverige också, även om det är strukturella utmaningar. Och då måste vi låta oss inspirera av det som nu händer på nordisk plan. Här sitter jag med en presentation som Juni Palmgren hållit för bara någon vecka sedan. National Programs for Integrated Health Data. Där gör man en sammanlänkning mellan de nordiska länder. Och då, tyvärr måste jag säga, att mens det är bra översikter över de andra nordiska länder, så står det här Sweden, no specific national health data program. Även om det är initiativ i den riktningen. Alltså det är en obalans i Sverige som jag ser det, mellan en fantastisk satsning på stor infrastruktur, men inte så stor satsning på det som ska få disse infrastrukturerna att hänga samman och för att utnyttja infrastrukturen, hantering av data. Här har vi en extrem utmaning. Ja, vi har en fråga här nu från publiken och sen så ska ni få en slutreplik här. Tiden tack. Går snabbt när det är viktiga ämnen. Tack för frågan. Tack för att jag fick frågan. Tack för panelen. Jättespännande med nya stora jättesatsningar på forskning såklart. Jag heter Donny, jag jobbar på KTH Innovation. Jag jobbar med kommersialisering av forskning, det vill säga det som kommer sen. Och det har jag inte hört någonting om här. Jag har hört om miljarder in i forskning, ännu mer pengar in i grejer som ska rinna över industrin av någon konstig osmotisk process. Men jag har inte hört någonting om en patentstrategi, jag har inte hört någonting om en kommersialiseringsstrategi, och imorgon ska jag sitta i SSFs panel på lunchen.
med rubriken Vad får vi för forskningspengarna? Och där jag ska försvara kommersialiseringen av det. Jag skulle gärna höra en kommentar på hur ni ser på det som kommer ut av alla dessa pengar. Inte bara internationell samverkan, men om Sverige ska mätas på patentläget, då måste vi ha en nationell patentstrategi för hur vi kommersialiserar forskningen som sker i Sverige. Det är många strategier som saknas. Är det någon som vill hoppa på den här bollen? Jag företräder ju industrin här och jag håller ju med dig på sitt sätt, men jag tycker den industrinära forskningen kräver ju också att vi från industrin tar med akademin. Och på ABB, liksom Ericsson och många andra företag och Volvo, så är vi duktiga på att jobba i armkrok med universiteten. Och vi kommer ju åtnjuta av de här anläggningarna mycket tack vare våra gemensamma industrinära projekt, och det gäller att välja rätt industrinära projekt. För att vara lite optimistisk så tycker jag att lilla Sverige med 10 miljoner invånare har väldigt mycket spännande projekt just nu som förekommer. Vi bygger den mest underhåll eller hållbara gruvsatsningen någonsin med LKAB, Combitech, Volvo, ABB och andra, och många universitet är med i den, och det är ett projekt som håller på fram till 2061, så det kommer att krävas väldigt mycket olika typer av insatser där, och kommer skapas mycket patent för nya småföretag och större, och även för akademin. Ett annat projekt är hybridprojektet där man framställer CO2-fri stål. SSAB har tagit initiativ till det ihop med LKAB, Vattenfall, många universitet är med där också. Kommer också behöva ESS och MaxLab 4 etc. Men jag håller med dig, hur materialiserar vi det här i patent? Men om jag med 32 års erfarenhet och många av mer erfarenhet av business, så känner jag att vi har aldrig varit bättre förutsättningar för att samverka industri och universitet i Sverige. Jag vill vara lite positiv här. Är ni med? Du är med också. Sen rinner du ut patent då? Jag är jättepositiv. Vi är tredje bäst i världen på det vi gör på KTH, så det är lugnt. Ja, jag kan nämna allting vi gör med Lars Nordström på kraftsidan med KTH, allt vi gör med Danisa Krajek och så vidare. Tyvärr har vi inte tid för hela utläggningen. Ursäkta. Det är säkert jättemycket och jättebra. Men nu börjar vi närma oss och avsluta och summera detta. Och det är ju som så att ganska nyligen så fick vi ju en anmodan att skicka in våra inspel inför forskningspropen. Och nu skulle jag vilja att ni fyra som presenterade först, if you could in one sentence, what would your message be to the politicians and their research policy regarding research infrastructure? One sentence each year. Twitter format. Max4 offers tremendous opportunities by its sheer diversity and strength and power. Continued investment will enable that well into the future. Thank you. Save. Och från SciLifeLab sida vill vi se en ökad satsning på den nationella koordineringen, och vi behöver ha infrastrukturen inbäddad i en bra forskningsmiljö, och rent generellt skulle jag vilja se en satsning på e-infrastruktur. Det var en bra passning till. Nu tog du nästan Sverker. Jag tackar så mycket för det. Se till att vi får en sammanhållen nationell koordinerad infrastruktur och ta tillvara de möjligheter som ges av forskningsdata. I'll do this in English. So strategic investments in science and innovation are critical for our future prosperity everywhere on this planet, and it's great to see the investments that Sweden has made, but they should be followed up with a strategic approach to getting the most out of those investments. Mm. Och då börjar vi med Ola Petter. Vad är ditt budskap till forskningspropen? En mening. Det får inte vara hur långt som helst. Ett ord. Infrastruktur. Tack. Katrin. Vi behöver ha en handlingsplan, lagring, insamling, delning, användning också av hälsodata och kliniska data. Tack. So I'm building on what my friend from KTH said. We need to take ownership at the industry to involve the strategic partners at the universities and make things happen. And we are doing that more than ever before, but we are a little bit shy from industry. That's why I sit alone with all these PhDs. I'm an honorable PhD, but I'm working on it. Thanks. Tack så mycket. Jag tror att man måste inse att forskningsinfrastruktur blir viktigare inom alla forskningsområden. Och det har en effekt, nämligen att kostnaden per forskare ökar. Och det kan vi möta med ökade pengar, färre forskare eller en kombination av de båda. Och allt kräver skarpare prioriteringar. Prioriteringar, samverkan. Jag skulle egentligen inte som inspel säga mer pengar till infrastruktur. För det gör det lättare för systemet att låta bli att prioritera pengar till infrastruktur redan idag. Och jag tror bara att det ingår i lärosätenas uppdrag att göra sådana avsättningar.
Och det gör, menar jag då, i för liten omfattning redan. Och då kommer det nog till svaret att vi behöver vara färre forskare som samverkar mer med infrastrukturpengar. Och när man då får pengar, tänk då på att utrustningen lever kortare och kortare tid, som Siv sa. Vi måste alltså handla fortare, och upphandlingen är en begränsande faktor idag. Forskarna väntar för länge, de skriver spesar, tekniska upphandlingsspesar som inte riktigt hjälper oss. Man tar inte upphandlingsenheterna på allvar, vilket innebär att vi gör sämre affärer och får alltså mindre pengar till infrastruktur. Satsa på upphandling. Tack för detta. Astrid. Ja, Sverige har en unik situation idag med infrastruktur av högsta internationella klass, men kraftigt underfinansierad. Det är otroligt kritiskt att säkra den finansieringen för framtiden för att undvika kapitalförstöring. Lika viktigt är ett fördjupat och utvecklat samarbete mellan Vetenskapsrådet och lärosätena, och inte minst för att få till en samordning av infrastrukturen. Ja, nu är det mesta sagt, men jag skulle vilja påstå igen då, en ökad koordinering av infrastrukturen tror jag är av största vikt, tillsammans med öppna data i infrastruktur. Detta ska vi göra för högsta internationella akademiska kvalitet, men också i samverkan med industrin som vi behöver för att optimera investeringarna. Efter att ha lyssnat på de här diskussionerna, inläggen, så tror jag att jag kan säga med säkerhet att det finns en enorm samsyn att forskningsinfrastruktur är viktigt. Vi har enormt goda förutsättningar att göra bra saker tillsammans här i Sverige, men också samarbete och samspel med vår omvärld runt om i olika länder. Men att det krävs en hel del samordning, dialog och prioriteringar. Men samsynen att forskningsinfrastruktur måste komma högt upp, kanske högst upp på dagordningen i den kommande forskningspropositionen, tror jag vi många som står bakom. Och jag skulle vilja utmana oss. Ska vi försöka skriva ett gemensamt inspel från sektorn tillsammans med VA och kanske andra intressenter rörande forskningsinfrastruktur? Det tror jag skulle vara en stark gemensam röst. Men det skulle kräva lite givande och tagande av oss allihopa. Men jag tror det skulle vara ett bra initiativ. Vad säger du, Sven? Är du med på den? Fundera. Ja. Tack ska ni ha. Vi fortsätter den här debatten. Tack ska ni ha. Tack. Stort tack. Bra jobbat. Snyggt modererat.